Hej! Alltså jag är så jävla taggad för en gångs skull på den här videon. För grejen är, när jag startade min YouTube-kanal så skulle jag fokusera mycket på såhär psykisk ohälsa. Eftersom det är någonting jag lider av och har lidit av länge. Så att det är främst det jag ville fokusera min kanal på. Men sen jag också började med YouTube så har jag haft en idé. Och tyvärr, alltså inte för, jag säger inte att jag är den första som kommer på idén. Men jag har haft en idé jättelänge. Sen jag började med YouTube. Och nu såhär i efterhand, eller vad man ska säga, nu så har typ flera stycken redan gjort såna här typer av videos. Eller typ exempelvis så vet jag att Thomas Ekelius här på YouTube har gjort liknande videos. Och det är så irriterande för att jag, alltså jag säger som sagt inte att jag kommer på det här först. Det har jag säkert, alltså det har jag absolut inte säkert. Men det är det att jag har tänkt det så jävla länge och nu när jag väl spelar in så har jättemånga redan gjort en sån här typ av video. Jättefrustrerande. Men jag ska i alla fall lista liksom. Jag har haft en lista i mobilen och skitlänge. Och det handlar liksom om att jag ska typ lista och sådär saker som är typiskt såhär 90-tal eller. Alltså jag är inte säker så ni behöver inte döma mig för jag tror det, alltså det här är på min tid. Jag är född 94, jag är 20, jag är, hur gammal är jag? Jag är 22, jag är född 1994. Det tror jag Thomas också är, i alla fall. Så att det här är saker från liksom 90-tal, kanske 20-tal, vad blir 200-tal, vad fan säger man? Alltså typ 90-tal, början på 20-tal. Jag tror man säger så. I alla fall så att det är lite så här olika kanske. Men saker som var liksom inne och så när jag var liten. De flesta, alltså alla grejer, eller inte alla, men det mesta av grejerna är liksom saker som är liksom så här nostalgi för mig. Som också som ni, om ni är födda typ så här, gud jag kan inte prata. Om ni är födda typ så här runt 94, ish, alltså sådär. Ungefär lika gamla, alltså ungefär i min ålder så kommer ni garanterat känna igen jättemånga av de här. Det mesta är liksom saker, vissa saker är liksom, eller vissa grejer är såhär, ja men kan vara liksom olika typ, jag vet inte, det är någon som är någon lek och typ såhär, sådana där grejer också, eller saker man gjorde. Men det mesta är saker. Och passande nog till den här videon så har jag den här tröjan där det står Born in the 90s. I alla fall. Och den här videon, det kan jag säga innan också, att jag kommer behöva göra fler såna här videos, eller behöva. Jag har sjukt många grejer på min lista, så det är, jag vet inte, jag tror det är kanske 40-50 grejer. Så att jag kommer typ kanske ta ungefär 10 stycken grejer bara idag. Och sen kommer jag göra fler delar av typ den här serien, eller vad man ska säga. Så att det kommer komma fler delar, så att nu är det bara några grejer. Tryck gärna tummen upp om ni gillar det här så att jag vet att jag ska fortsätta med de här typ listorna. Jag tycker det är skitkul för det här är verkligen nostalgi för mig. Vi sätter igång. Första grejen är Gameboy. Och jag vet inte att, för det är säkert många som är mycket yngre än mig som kollar på min kanal och alltså stora YouTubers kanaler. Jag tror att det är mycket yngre, alltså typ såhär 13-14-åringar, typ 12-13 liksom. Och ni kanske inte vet vad vissa av de här sakerna är, men ni som är i min ålder kommer garanterat förstå vem, alltså veta vad det är. Ja men i alla fall, det första är Gameboy och det är ju, jag kommer infoga bilder på allting här också så att ni förstår vad jag menar. Men ja, och grejen är att jag har kvar mitt Gameboy. Jag har ett typ mörkgrönt Gameboy som då ligger i min låda hemma. Så att jag har ett Gameboy, jag använder det inte men det ligger där. Nästa grej är Tamagotchi. Och alltså, egentligen fattar jag inte det roliga med dem, alltså nu. Men Tamagotchi är i alla fall en liten grej som, jag tror det finns typ tre knappar här för mig. Ni ser ju på någon bild här om jag hittar någon bild. Men det är i alla fall, jag tror det är tre knappar och då är det när det här lilla typ ägget, eller det är någon liten figur, jag kommer inte ihåg. Men så tror jag det är att man matar det och så sover det, alltså man tar hand om det helt enkelt. Och jag vet att flera gånger att jag gjorde det och tyckte typ att det var kul, men sen glömde jag bort den där så att den typ dog. Och då var det inget roligt, och drog jag, för det var en sån här plastgrej i, om ni vet vad jag menar, som finns på vissa saker så här. Man drar bort en liten plastgrej och sen sätter man in den för att stänga av Tamagotchi typ, alltså sådär. Så att jag var skitdålig på att hålla min levande. Jag tyckte det var kul, men sen typ dog den eller sov eller, jag kommer inte ihåg vad det gick ut på. Men ja, men Tamagotchi, det var även inne när min syster var liten. Många av de här grejerna var inne när min syster var liten och hon är 5 år äldre än mig. Hon är 89. Men ja, nästa grej är Beyblade. Och det vet inte Therese, alltså min stora syster, hon vet inte vad Beyblade är, för jag frågade förut. Men det är så här, jag hoppas, alltså om någon av er känner igen de här grejerna så får ni gärna kommentera, det skulle vara skitkul att veta. Men Beyblade var någonting som alla körde på rasterna när jag var liten, alltså typ när jag gick i så här 2an, 3an. Och det var liksom en liten grej som snurrar, man drog ut liksom en,
en spak, eller vad säger man, drog ut som en, vad fan säger man, man drog ut en grej i alla fall, och då snurrade den där, så tävlade det, speciellt alla killar körde alltid det på rasten när jag var liten. Jag fattade inte det roliga med det, men det var inne. Nästa grej, det höll jag på med mycket, och det är twistband. Jag är lite osäker om det heter twisterband eller twistband, men jag frågade mamma och hon sa twistband, och ja, hon kommer väl ihåg vad vi hade när vi var små liksom. Och det är helt enkelt ett gummiband, och så vet jag att man stod typ med fötterna, alltså en stod här och en stod där, alltså så här med benen isär och höll upp det. Sen gjorde man olika, man hoppade på de där banden och gjorde typ konster. Jag vet inte, det, man gjorde olika grejer och så här, skulle inte nudda och ibland skulle man hoppa på det, alltså så här. Alltså gud, jag hoppas verkligen någon där ute vet vad jag menar. Sen var ju även hopprep och sånt där inne, men det, hopprep finns ju liksom fortfarande. Twisterband vet jag inte, men hopprep finns ju. Men då var det också så här, vi hade i alla fall, när jag gick i skolan när jag var liten, så hade vi alltid på rasterna, så var det liksom, man hoppade klockan. Alltså man hoppade så här en, och sen nästa gång en, två, alltså sådär. Sen hopp, alltså det fanns massa lekar med liksom just hopprep och såna där grejer. Men nästa grej är klistermärken, och klistermärken finns ju liksom fortfarande. Men grejen är att, i alla fall när jag var liten, så samlade jag på klistermärken. Min stora syster exempelvis vet jag samlade på bokmärken, för att hon är lite äldre. Men jag hade i alla fall klistermärken. Och då hade jag liksom, man hade en så här stickershäfte, eller stickersbok. Jag hade en med någon häst på, vet jag. Jag vet inte varför, för jag var inte en hästtjej typ. Men i alla fall en så här stickersalbum, klistermärksalbum. Och då vet jag att då hade man samlade bara på klistermärken. Jag önskar mig alltid det varje jul, så här typ olika klistermärken, typ så här man kunde köpa på leksaksaffären. Och sen kunde man, om man ville, så kunde man ju byta med folk, typ så här: om du får två sådana små, då vill jag ha denna dig, typ, så bytte man sådär. Ja, klistermärken. Nästa grej, och det kommer liksom, jag fattar inte, för att jag pratar med, vem var det? Ja, men det var förut, jag pratade med någon som är i min ålder. Och de kommer inte ihåg det här, men diddemöss. Alltså snälla säga att de kommer ihåg det. Diddemöss, jag har flera stycken hemma nu. För jag har inte, alltså de har jag tänkt så här, typ sälja eller slänga eller skänka eller så. Men det är liksom typ minne, för att det är så här, jag hade, alltså jag kanske kan ta kort på dem om jag kommer ihåg. Alltså för nu är inte jag hemma, så jag kan inte göra det nu. Men om jag kommer ihåg, så infogar jag, jag kommer infoga bilder, men då, jag kan visa mina som jag har också om jag kommer ihåg. Men jag har i alla fall, jag har en stor, alltså Didelina, tjejen då. Hon har till och med trosor på sig, just saying. Men i alla fall en så här större, jättefin. Sen har jag mindre, jag har en som är en kock. Sen har jag en ballerina. Ja, jag har massa olika, jag tror jag har typ såhär 12 stycken diddemöss. För jag samlar på diddemöss, och jag och mina kompisar när jag var liten, alla vi hade såhär diddemöss, och de, alltså, nej. Det är i alla fall stora typ möss, råttor, möss, ja men diddemöss. Det är stora möss som har liksom skitstora fötter och typ stora öron, eller ganska, men de har skitstora fötter. Och, ja, allting jag hade i skolan såhär, typ pennfodral, sudd och sånt, det var också, allting var i diddemöss, alltså diddelmöss. Allt, allt. Och nu ser jag typ aldrig någonting med diddemöss längre. Jag vet inte, det dog typ ut. Men jag älskade det. Nästa grej är också inne på det här med skolgrejer. Det är luktsudd. Dels finns det ju vanliga luktsudd. Men sen så, som det också fanns i penna, eller det finns ju fortfarande, har jag sett. Men sån här luktsudd som är som stift. Alltså man har ett, alltså det är som en penna. Och så har man ett suddgum som ett stift. Och sen när det tar slut så trycker man under det under, så kommer det upp ett nytt. Jag infogar som sagt bilder om jag hittar. Men så att man byter liksom så. Och såna var jättepoppis också när jag gick i skolan. Alltså alla luktsudd och så. Men just de här man puffade upp så där. Och jag vet att jag hade i körsbär. Eller jag hade flera stycken. Men jag kommer ihåg det i körsbär. För att jag blev så irriterad, för att jag hade tappat bort ett sånt här stift. Och då går det inte att använda, för att det måste vara liksom... Ja, jag hoppas ni fattar vad jag menar. Men i alla fall, luktsudd, såna här man gör så, de är inne. Och de finns än idag, det jag har sett på affärerna. Nästa grej är platåskor. Och då menar jag så här. Jag hade, alltså, åh, jag vet inte, jag kollade förut, jag hittade inga bilder, så jag får se om jag har hittat tills den här videon kommer upp. Men ifall jag har gjort det, så infogar jag bilden här någonstans. Men annars, det var liksom platåskor som var så här. Alltså bara som en tjock sula. Det fanns såhär, jag vet att några av mina kompisar när jag var liten, när jag gick på fritids och så, då hade de svart eller ljusrosa. Och jag älskade dem där. Men jag fick, eller fick och fick, alltså mamma tyckte väl att det typ var dumt, alltså sådär. Men jag ville ha dem, sen är jag för mig att de var ganska dyra och sådär. Men liksom alla hade plaståskor, och jag ville så gärna ha såna.
Men vi hittade också inte dem någonstans, de här populäraste, de här svarta eller ljusrosa som fanns. De fanns liksom ingenstans. Men sen vet jag tror det var från, var det Ellos eller typ Halléns eller så? Jag är inte sponsrad. Nej, men jag kommer inte ihåg vad det var för sida. Nej, det var inte alls någon av dem. Det var någon så här skoaffär i Norrtälje där jag bor. Men i alla fall, jag fick en dag, jag tror jag var 10 eller någonting. Då hade jag letat så här och det fanns ingenstans. Men då köpte mamma på platåskor till mig. Men de var vita och mörkrosa. Och så hade de 3 silvriga stjärnor på sidorna. Alltså jag blev så jävla glad. Och de är så fula. Alltså, som jag, alltså idag när man ser såna där skor. Eller jag ser inte dem, men när jag tänker på dem idag. Så är det så här, hur fan kan de ha gått? Det är bara en stor liksom klump på foten typ. Men det var väldigt populärt. Man kan typ se, om ni har sett så här Spice Girls, deras så här film och så. Det är också en sak, jag kanske skriver upp det. Men Spice Girls, det var också värsta grejen när jag var liten. Men jag tror att det kommer till en annan punkt. Men i alla fall, de har i den filmen så har de platåskor. Och jag tror att någon av dem har ungefär som jag tänker på. Men i alla fall, jag fick bara såna fast lite annorlunda. Så att, alltså, nej, jag älskade dem. Jag blev så jävla glad att då hade jag också såna som ingen annan hade. Och mamma hade hållit på att kämpa för att få tag på dem där. För de fanns ingenstans. Men de älskade jag, vet jag. Skitfula. Sista grejen, för att jag tänker att jag ska göra som sagt flera delar så det kommer komma mer. Men sista grejen för den här videon är sån här, det hade jag liksom när jag var ännu yngre. Då var det också så här skor, men det är såna skor som lyser när man går. Och jag vet inte om det finns kvar fortfarande, om någon vet det för ni, alltså ni får gärna skriva massa så. Men såna här, typ jag hade vet jag på typ gympaskor eller man ska säga såna här med cardboardband som man hade när man var liten. Och så hade jag så här, det var massa hjärtan på sidorna och sen när man trampar ner, alltså när man går så lyser hjärtarna. Och jag vet att det fanns något liknande, för när jag har jobbat på förskolan nu, det var något år sedan när jag gick i skolan, alltså för typ kanske 4 år sedan, så vet jag att det var någon kille som hade såna på förskolan jag jobbade på, där det löste någon bil tror jag var, sådär. Så att det var ju liknande så, men annars har inte jag direkt sett såna. Men jag hade i alla fall såna vita med så här rosa innefoder typ, och så löste så här hjärtan på sidorna. Och som sagt, de lös när man trampade ner foten, alltså när man gick. Så såna här lysande skor typ. Men det var det jag tänkte nämna för den här videon. Och det kommer komma fler delar, för att jag tycker det här är skitkul. För att jag blir så här nostalgisk, för det här är barndom för mig. Och ni som kanske ser den här videon som är yngre, som kanske inte riktigt vet vad jag pratar om. Eller jag vet inte, om ni vet det så får ni skriva det. Det skulle vara kul att veta för vad typ dagens ungdom använder. Eller vad som är poppis. Alltså gud, jag låter så gammal när jag pratar så. Men ni som är i min ålder kommer säkert garanterat veta vad någonting av det här är. Så skriv gärna det. Och det kommer komma fler delar. Så att det kommer komma fler saker. Ja, jag är skittaggad på det här. Och har tänkt där så jävla länge. Så att nu är första delen uppe. Så, ja. Ja, vi hörs i en till sån här video sen, en annan video. En annan sån här video, eller en annan video helt enkelt. Ni får det jättebra, så hörs vi i nästa. Puss, hejdå. Glöm inte att följa mig på Snapchat förresten, där lägger jag upp saker dagligen. Saker ni inte, ja, jag vet inte. Följ mig på Snapchat, hejdå.